sen går du ut lite här och skär du den med. Ja, precis. Yes, yes. Oh.
Sen... Du hela spåret? Ja, det gjorde jag. Eller jag tror det i alla fall. Ja, det är fint. Ja. Ja, man ska ju svänga av här. Det gjorde inte jag förra gången heller. Ja, då så. Ja, det förklarar. För att han tittar så jävla konstigt på mig. Körde du verkligen hela banan? Ja. Ja, jag trodde det. Nej, det gjorde jag inte. Ja, det var som fan. Ah, ja. Du får köra nytt land, så hinner du. Ja. Thank you.
Såg du hur jag fuskar? Jag vet inte fan såg jag att det var. Man skulle dit. Vad sa du? Jag körde fel med stolpen, jag körde rakt. Men du såg att den vinkel så jag fann. Jaha, du också. Ja, jag kom in hit och så frågade han mig, körde du jävligt snabbt? Så, fan vet jag, ja, det gick ju snabbt för mig. Men då har jag kortat av. Du skippade den där. Nej, men vad fan vet jag? Jag såg ju ingenting. Ja, nu hinner vi inte mycket mer då. Fick du veta då? 18 sekunder snabbare trots att jag gjorde omvägen. Coolt. Vi det här var så jävla roligt. Jag tyckte om det här biten, ja. Yes. 300 fyrtakt tyckte jag lät spännande. Yeah.
Var han för stor? Alltså jag har ju en 350 själv, men det vi lirar inte ihop jag och den här. Nej, det är inte alla. Får höra vad. Först och främst så hamnar jag här på fotpinnen. Ja. På den här. Så det funkar inte så bra. Den är sänkt. Okej. Okay. Det är därför den där bilen liksom, ja, knölen där, så hamnar jag stå på den liksom. Ja. Sen tyckte jag att den kändes ganska smidig. Men ändå ganska lik min, men inte effekten som jag tycker att jag har i min. Även om jag blippar om den. Så... Nej, fattas ju 50 kubiker ungefär. Jo, det är ju lite, men jag menar, jag använder ju sällan de 350 i min heller kanske. Men det var jätteroligt att få testa. Kul! Ja, tack så mycket. Mm-hmm.
jag såg den nu, in i svängen. Då använder du kopplingen lite, har du tänkt på det? Mm. Använder kopplingen hela tiden och petar på den där. Ja. Försök att i framförallt i ingångarna och låta bli den helt. Bara låta hojen motorbromsa in så här. Du kan gasa, accelerera in, sen släppa gasen och låta hojen liksom... För drar du in kopplingen, då rullar den ju snabbare än vad du har när du har den ute. Försök använda hojens motorbroms här för att stoppa in i sig. Och sen är det svårt att veta också hur motorvarvet är om du har den där. Det är svårt att höra. Du kan ha ett finger eller två på den, men du behöver inte alls använda den in i svängen. Det skulle vara okej om du använder den ut om du känner shit, det här blir för hög växel. Då kan du vara på den lite, men annars behöver du inte ha den. Okej. Jag åker alltid så här. Du gör det? Det är bra. Det är bra att åka med beredskap där, men in i alla svängar whatsoever, ingen koppling. För det liksom hjälper inte någonstans egentligen. Nej, jag har lite ovana där och drar i den där hela tiden. Nej, jag vill bara säga till dig så att du vet om det. För ibland jättebra. Kan man göra saker utan att man ens tänker på det. Nej, jag tänker nog inte på det utan det blir liksom, det jag behöver tänka på något mer. Men jag kommer vara på det hela tiden. Ja, tack så mycket. Så pröva gärna utan. Jag tror du kommer sätta den här lättare om du liksom låter hojen bara jobba helt utan den. Ja. Kommer bli lättare. Ja. Så prova någon gång då. Yes. Och tänk på dig alla svängar. Thank you.
Thank you.
just det att man i samma som i skogen just använder fantasin väldigt mycket. Just att man, vi har ju ställt upp några koner här. Just att man ska ta sig precis nedanför konerna, ligga precis bredvid dem. Då får man en väldigt slät fin linje in i den här kurvan. Och framförallt en teknik som ni kanske har testat på det förut. Men just att ni kommer här i de här större hålen. Sen när ni kommer till de här inbromsningsstalmen, att ni utnyttjar gas och broms samtidigt. Alltså bakbroms, gas samtidigt. Då får ni en motorcykel som blir väldigt stabil, väldigt, väldigt lugn och fin för er in här. Ni kommer knappt känna de här inbromsningsålen. Och ni kommer bli liksom tryck in neråt hela tiden istället då. Framförallt här, du kommer här nedanför ståendes hela vägen. Står hela vägen. Fram till den här tonen. Att vi går på härifrån, precis som vi gjorde där borta. Antingen att vi sitter på tonen på den här nivån. Eller att vi går på tonen. Vem får med och starten upp då? Men just den här viktiga delen, vi hittar styrkan i låsningen i höften, position på pinnarna, sen står stadigt fint, ta med och farten. Och framförallt tänka på det här med gas och broms. Mari, du kan ju visa några varv. Ja, det gör det. Ja, det blir bra. Hörde ni hans motorgång här när han kom här? Nej, liksom det är fan, han ligger på lite med bromsen. Kolla sen hur balanserad han gör så. Har han bromsen där uppe också? Nej. Nej, där släpper han bromsen. Okay. Då vill du ha drivet med dig istället. Okay. Ja, det är vid sista konan där, då släpper vi bromsen och sen kniper på. Den där var klockren. Den var jättefin. Någonstans det är ju en kona längst fram, tredje. Där släpper han bakbromsen.